Välkomna till gudstjänst för små och stora idag på fastlagssöndagen. Den handlar om kärlekens väg. Och idag så är det ju också Alla hjärtans dag som handlar om kärlek. Så det passar ju bra att vi får med båda sakerna. Dessutom så firar vi dopets dag här i församlingen när vi ber för alla som döpts under 2020. Kollekten idag går till ACT Svenska kyrkan. Det är fastekampanjen som startar. Och insamlingen går i hög grad till barn och mammor som har fått svårigheter i pandemins spår runt om i världen. Kollekten swishar du till 123-042-9746. Tack min Gud. I Faderns, Sonens och den heliga Andens namn. Nu är Guds tid. Här i sitt hus sluter Gud in oss i värme och ljus. Nu är Guds tid. Nu ska Guds ord leda oss rätt och hjälpa oss tro. Nu är Guds tid. Nu vill vi be och ta emot vad Gud har att ge. Vi ber tillsammans. Gud, allt jag gjort och allt jag tänker lägger jag i dina händer. Allt stort och allt smått. Allt ont och allt gott. Ta hand om det, Gud. Amen.
Episteltexten är hämtad ifrån första Korintierbrevet, kapitel 13, verserna 1-13. Om jag talar både människors och änglars språk, men saknar kärlek, är jag bara ekande brons, en skrällande symbol. Om jag har profetisk gåva och känner alla hemligheter och har hela kunskapen, om jag har all tro så att jag kan förflytta berg, men saknar kärlek, är jag ingenting. Och om jag delar ut allt jag äger, om jag låter bränna mig på bål, men saknar kärlek, har jag ingenting vunnit. Kärleken är tålmodig och god. Kärleken är inte stridslysten, inte skrytsam och inte uppblåst. Den är inte utmanande, inte självisk. Den brusar inte upp, den vill ingen något ont. Den finner inte glädje i orätten, men gläds med sanningen. Allt bär den, allt tror den, allt hoppas den, allt uthärdar den. Kärleken upphör aldrig. Den profetiska gåvan, den skall förgå. Tungotalet, den skall tystna. Kunskapen, den skall förgå. Ty vår kunskap är begränsad. Och den profetiska gåvan är begränsad. Men när det fullkomliga kommer, skall det begränsade förgå. När jag var barn talade jag som ett barn, förstod som ett barn och tänkte som ett barn. Men sedan jag blev vuxen har jag lagt bort det barnsliga. Ännu ser vi en gåtfull spegelbild. Då ska vi se ansikte mot ansikte. Ännu är min kunskap begränsad. Då ska den bli fullständig som Guds kunskap om mig. Men nu består tro, hopp och kärlek. Dessa tre, och störst av dem är kärleken. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Hej Sinita! Men hej Tova, vad kul att se dig! Ja, kul att vara här idag. Ja. Ja, vad har du för någonting? Ja, titta, jag har en skål med någonting här. Men vad är det för något? Mm. Titta! Geléhjärtan! Ja! Jaha, geléhjärtan! Ja, det är alla hjärtans dag idag. Ja, det är det ju. Ja. Ja. Jag har fått dem här. Nej, men vad härligt. Ja, smakar de var goda. Ah. Ja, ja. Lycka dig! Ja. Och som har fått geléhjärtan och allting.
Ja, det är ju härligt när det är någon som tycker om en och som visar det, eller hur? Ja, och jag vart så glad. Ja, man blir ju det. Det är viktigt med kärlek. Det är viktigt precis som att vi har någonting att äta och att vi har någonstans att bo och så. Alltså det hörs ju också på namnet där, alla hjärtans dag, att det är viktigt för alla att det är någon som tycker om en. Alla människor. Ja, precis. Känns det så för dig då? Att det är många som tycker om dig eller någon som tycker om dig? Eller? Ja, men inte alla dagar. Ibland känns man lite ensam och då kanske man inte tror att det är någon som tycker om en. Ja, så kan det vara. Ja. När det, när du känner dig ensam, då, ja, då tänker du att det inte är någon. Det är det man lite grann. Ja. Och ibland så kan jag också känna så där, och jag kan tänka så här också, att jag kanske inte är så bra, att jag kan, ja, kanske ingen tycker om mig som jag är. Ja, men det stämmer inte, för jag har lärt mig i kyrkis att alla är lika värdefulla. Alla är bra på något. Ja, vi ska vara lite olika. Ja, du har rätt i det, att alla är värdefulla, fast ibland så kan man som ändå känna att det är lite svårt att tro på det där, va? Mm. Ja, men jag tycker att det är viktigt att veta att det finns kärlek. Men jag har funderat på en sak. Jag tänkte fråga dig. Vad tror du att kärlek kommer ifrån? Hur blir det kärlek? Konstigt. För det är ju inte som, här ser jag ju gelé i hjärtan, men kärlek, det kan man ju inte se riktigt så. Nej. Var kommer det ifrån? Ja. Är det någon som har hittat på det? Ja, men det tror jag nog att det är någon som har hittat på det i början. Men kanske är det också så här att kärlek, det börjar liksom med att man visar att man bryr sig om någon. Att man tycker om någon och så. Visst är det så för dig? Så är det för mig i alla fall. Att då blir jag glad och så. Kanske jag också tycker om fler och så. Om jag känner att det är någon som bryr sig om mig. Ja, det är nog enklare så. Att det börjar liksom på något sätt. Ja. Men riktigt så här. Vad kommer det från allra första början då? Vem börjar att tycka om någon? Ja, den som fanns från allra första början, det var ju Gud, det vet vi ju. Det kanske han som har hittat på det. Ja, vet du, jag kom på nu att jag har ju faktiskt läst i Bibeln att det är så att, så här läste jag. Låt oss älska varann, för kärleken kommer från Gud. Det låter som du har alldeles rätt. Och så står det så här också. Vi älskar därför att Gud först har älskat oss. Han lär oss det. Ja, och kanske visa oss det också. Så att vi vet att vi älskar det. Ja, det går ju lättare att göra saker som man har fått vara med om själv. Ja, så är det ju. Men det kan ju vara lite svårt ibland det där. Med Guds kärlek, för att vi kan ju inte se Jesus. Nej. Nej. Och vi kan inte känna att Jesus liksom kramar oss eller så heller, eller hur? Nej, men man kan känna att han finns där nära en. Ja. Ja. Att man inte är ensam. Precis. Och vet du att idag, då ska vi i gudstjänsten om en liten stund, så ska vi tända dopljuset som står här bakom oss. Och så ska vi be för alla de som döptes i våran församling förra året. Och så får vi ju be för alla som är döpta. Dopet är, det är ju som ett sätt för Gud att visa det här. Att vi är älskade. Det är som att ja, Gud ger oss kärlek i dopet. Att be, det är bra, det vet jag. Ja, det är jättebra. Då kan man ju känna att man får vara nära Gud när man pratar med Gud så. Eller? Och så faktiskt, då vi ber hemma på kvällen med Gud som har vi, och så brukar vi be för alla möjliga
Mm. Med familjen och kompisar, då bryr man sig faktiskt om. Ja. Om man ber för andra. Ja, men precis. Det är ju också kärlek. Det. Ja. Ja. Vet du, jag tänker på att det i dopet, då är det som att Gud ger oss som ett hjärta också. Fast inte geléhjärta kanske. Men vet du att jag har ett hjärta som lyser mörkret. Vill du se? Ja, det vill jag se. Något sånt har inte jag. Det här hjärtat, det är ett sånt som man laddar med ljus. Då lyser det i mörkret. Och då tänker jag att det funkar så med oss också. Att Gud liksom laddar oss med kärlek. Så då kan vi påminna oss om att Gud älskar oss också de där dagarna när det känns lite mörkt. Och det känns kanske som att ingen tycker om oss. Då kan det där hjärtat som Gud har fått ladda åt oss lysa. Mm-hmm. Så om vi tänder ljus, då är det mörkt, då blir det ljust. Ja, precis. Och om Gud får ladda oss med sin kärlek, ja, då blir vi fyllda av kärlek. Och då kan vi göra bra saker kanske för andra då. Ja, det kan vi ju absolut. Det är lite som där vi brukar säga, sprida ljus. Att man ger ljus vidare. Man kan ju ge kärlek vidare också på olika sätt. Ja, ja. Ja. Har du några bra tips på hur man kan ge kärlek vidare? Ja. Det är ju att hjälpa någon. Jag brukar få hjälpa min farmor ibland med saker som hon behöver hjälp med. Ja, jättebra. Mm. Ja, då blir hon säkert väldigt glad när hon får hjälpa dig. Och så får ni ju vara tillsammans också då. Ja, ja. Jättekul. Ja. Men vet du, det luktar gott om de här hjärtarna. Jag känner ju det att det luktar smaskigt. Och jag har ju många. Du kanske vill smaka ett. Varsågod. Åh. Ah. Oh. Tack. Varsågod. Jättegott. Tack Tova. Ja men du. Nu får vi, tror jag, gå vidare. Och så får vi som du och jag får vara med och sprida kärlek. Alla hjärtans dag. Ja, alla får vara med och sprida kärlek. Eller hur? Om vi hjälps åt, då blir det bra. Det blir det. Öppna mig för din kärlek. Världen behöver mig. Världen behöver din kärlek. Strömmande genom mig. Omslut mig med. Vi tänder ett dopljus och tänker på det barn som döptes i vår församling under 2020. Och vi ber. Herre vår Gud, trösta dem som gråter. Hjälp alla sjuka, ensamma och rädda. Bevara våra föräldrar, syskon och vänner. Låt det bli fred och rättvisa i hela världen. Låt alla små och stora få vad de behöver. Mat, kläder och ett hem att bo i. Kom till alla dem som inte känner dig. Bevara vår församling och kyrkan i hela världen. Tack Gud för det barn som du känner vid namn och som under förra året blev döpta i vår församling och nu tillhör Guds stora familj i den världsvida kyrkan. Låt din kärlek omsluta dem på alla sidor. Herre vår Gud, ge alla människor ett ljus i mörkret, en hand att hålla i, en framtid med dig. Amen. Och vi får också be Gud som haver tillsammans.
Gud som haver barnen kär, se till mig som liten är. Vart jag mig i världen vänder, står min lycka i Guds händer. Lyckan kommer, lyckan går, den förbliver Fader vår. Amen. Ta emot Guds välsignelse. Herren välsigne er och bevare er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giver er frid. I Faderns, Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Trygga redan ingen vara, än Guds lilla barnaskara. Stjärnan ej på himla fäste, fågeln ej i kända näste. Herren sina trogna vårdar, ut i Sions helga gårdar. Barnet sanna väl alla.